Jag tar lite. Hur viktigt det är. Ta en bärs. Vad gör du, dum jävel? Vadå dum? Kom igen, Newton. Vad gör du? Måste vi ge och skjuta dem igen? Jävlar, man. Klarar oss något bättre med att dela upp oss? Ja, då har du nog rätt i. Vi hörs här. Tjena. Tjena. Helvete! Det är vårat. Alltså, det är vårat det. Låt pilsen visa vägen. Visst. Discord. Nu har vi den jävel, skål på det. Åh, oh, helvete! Ska du röka eller kaka? Välkomna till himlen, min son. Där är jag. Här är verkligen himlen. Men, vart är små Nils?